11 år är inte som andra människor. Hon är inte som andra unga människor. Hon är supertråkig. Hon har ingen fantasi. Och hon är dessutom extremt gammeldags och omodern. Men för att fråga, det är inte så att hon är det. Jag måste bara fråga Emelies föräldrar. Var kommer hon ifrån för bakgrund, tänker jag? Vill du verkligen veta? Ja, lite alltså, grann. Har man för föräldrar när hon blir gammeldags och supertråkig? Ja, 11 år. Hon har inga föräldrar. Hon är uppfostrad på sin gammelmormor, kanske? I Visby. I Visby. Och det är inte så konstigt att man blir extremt tråkig när man är uppvuxen i en miljö som är så himla spännande som just Visby. Ja. Därför att i relation till allting annat som händer i Visby så är man ju supertråkig. Så fort du bara kommer hit så är det trist. Ja. Och förstår du att komma till medeltidsveckan? Ja. Och hon trodde att medeltidsveckan var någonting för henne eftersom hon är extremt omodern. Ja, så hon har ju levt i 1300-talet sen hon föddes. Ja, okay. Av prinsen av Oranien. Ja. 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 Men han är ju död så han får bo i sina... Gammelmormor. Ja, här i Visby. Hon har dock en liten egenhet. Hon är egentligen... Vad är hon egentligen? Vad hon är egentligen? Hon är egentligen väldigt förtjust i huggormar. Ja, och det här är det som är mest spännande med henne. Att hon är intresserad. Det säger rätt mycket om henne, om det som är mest spännande med henne är att hon är intresserad av huggormar. Men problemet, anledningen till att hon är extremt tråkig och gammeldags är ju för att hon en gång blev huggen av en huggorm. Ja. Och extremt försiktig människa efter det. Ja, och den huggormen har också dödat hennes föräldrar, vilket förklarar att hon inte skulle få.